3220 eller 5229 eller 5230. Dra fyra kort ur en kortlek. Vad är sannolikheten att alla är hjärtar? Så har vi. Om vi tittar på hjärtar bara då. Så hjärtar. Icke hjärtar. Och annat. Övrigt ser vi. Annat. Så tar vi att vi har 13 av 52. Eller hur? Och hjärtar igen. Vi skulle ta 4 ju. Hjärtar igen. Så har vi 12 av 51. Om det blir hjärtar igen så har vi 11 av 50. Och den fjärde då. Blir det 10 av 49. Ja, om du har inte spelat någon kortlek innan så berättar jag att det finns 4 färger. Eller figurer kanske. Färger kanske ser vi. 4. En som är, ser ut så här, hjärta. Ser ut som spade. Så. En som är rutor. Och sen som. Klöver va? Klöver. Ja, så. Då blir det så. Och sen vi har 13 varje. Så om vi har 13 där så har vi 52. Joker ser vi ingenting av. Så hjärtar hela tiden. Så har vi 4. 4 hjärtar. Så har vi 13 av 52. Men jag skulle skriva den 13 av 52 som en fjärdedel. Hoppas att ni förstår det. Om jag dividerar 52 med 13 så får jag 4. Så en fjärdedel. Multiplicerar med 12, 51. 51 delen. Sen har vi 11, 50 delar. Multiplicerar med 10, 49 delar. Så vad får vi? Parentes. 1 multiplicerar med 12, multiplicerar med 11, multiplicerar med 10. Sen parentes, dividerar med 4, multiplicerar med 51, multiplicerar med 50, multiplicerar med 59. 49, förlåt. Så får jag 0,0026 eller 0,26%. Men det var så lite. Ja.